Hej! I detta korta föredrag kommer du få en introduktion till Open Sources Sätra Brunn, ett arbete för digitalt tillgängligt kulturarv som drivs av Brunnsmuseet Sätra Brunn. Jag heter Gustav Lundin. Välkommen att följa med oss. Open Sources Sätra Brunn består av 4 olika delprojekt som tillsammans bidrar till att göra kulturarvet mer tillgängligt digitalt. Digitalisering av historiska källtexter är vårt arbete för att digitisera och tillgängliggöra brunnslitteratur som anpassade e-böcker. Geokodade och kartlagda kulturmiljöer fokuserar på äldre historiska kartor och geografiska kopplingar till vår tid. Transformeringar mellan text och tal utforskar vägar för att tillgängliggöra det talade som text och det textade som tal. Samt digital förmedling av fri kunskap som beskriver vårt arbete för att bygga gemenskap med Wikipedias GLAM-projekt. Låt oss nu fördjupa oss i ett specifikt källmaterial och hur dessa olika perspektiv kan tillämpas i praktiken. Vårt källmaterial är hämtat ur boken Sätra Brunns krönika 1700-1915 som gavs ut år 1916. Denna bok är en av blott 5 titlar som Brunnsmuseet låtit digitisera och anpassat som e-bok. Mer specifikt ska vi fokusera på en bilaga i denna bok som beskriver observationer av olika platser i förfluten tid. Bilagan omnämns Översikt av Sätra Brunns topografi och består sammanlagt av 15 sidor ur boken. För att förstå källmaterialet så ska vi ta en titt på den första sidan. Här kan vi se att källmaterialet är strukturerat i tabellform, där kolumnerna refererar till 5 olika kartor från 3 olika århundraden. Raderna representerar olika fysiska platser på Sätra Brunn, där observationen låtit göras. Om vi exempelvis tittar på platsen för brunnens första kyrka, så ser vi att den under åren har ersatts av en ny kyrkobyggnad. Sedan har fått en ny användning som samlings- och läselokal för medelklassens gäster på Sätra Brunn och senare även använts som gymnastiklokal. Detta är blott en av sammanlagt 117 olika platser som finns beskrivna i det här källmaterialet, varav ett 50-tal har observationer från samtliga årtal. Bilagan är ett utsnitt av en bok och behöver därmed behandlas som en sådan typ av källmaterial. Vi har dock valt att utelämna denna bilaga ur den omflödesbara e-boksversionen, specifikt eftersom den är strukturerad i tabellform och därmed inte passar i det textbaserade formatet. I övrigt har detta källmaterial OCR-tolkats och resultatet har korrekturlästs på liknande sätt som texten i e-boken. Nästa steg är kartor. Bilagan refererar till 5 olika kartor, men endast 2 av dessa finns med i boken. Övriga kartor har däremot kunnat hittats i Alvin portal, där det skannats in och laddats upp av Uppsala universitetsbibliotek. I det fall platsen avser en detaljerad och identifierbar plats på brunnen, så har den också försetts med koordinater. Med tabellformen och kartorna i ordning så kom nästa fråga om hur vi kan göra resultatet så tillgängligt som möjligt. Vi bestämde då för att flytta det från ett länkat Google kalkylark till en sida på vår GLAM-portal på Wikipedia. I samband med detta gjordes även alla kartor tillgängliga på Wikimedia Commons. Så här såg resultatet ut tidigare i Google kalkylark. Och så här ser nu resultatet ut på Wikipedia med länkade miniatyrbilder som förhandsvisar hela kartan. Genom denna presentation så har källmaterialet nu även fått en talad och undertextad introduktion. Det var allt jag hade att berätta om denna korta introduktion till Open Sources Sätra Brunn. Läs gärna mer om Open Sources och vårt fortsatta arbete med att tillgängliggöra kulturarvet Sätra Brunn. Brunnsmuseet finns på sociala medier och vi har även ett nyhetsbrev. Tack för att du har lyssnat.